veckans bagare är det dags för nu. Och ja, då måste man ju ha bagarhatten på sig. Lite ostadigt, det ska nog gå bra. Och ett förkläde är ju också väldigt bra att ha, så man inte spiller på sina kläder. Och jag har tänkt att göra aprikoser doppade i choklad. Och det är faktiskt ganska lätt, nästan lika lätt som det låter. Man tar aprikoser, såna här torkade. Och sen så tar man choklad, mörk eller ljus choklad, blockchoklad eller vanlig choklad, det spelar ingen roll. Och sen, ja, det är allt som behövs, det är ingredienserna. Sen gör man ett vattenbad. Och då vet jag att Isabelle gjorde ju ett vattenbad i tisdags. Så då vet ni kanske lite hur man gör. Men man tar en kastrull med vatten och sen så tar man en form så här ovanpå. Och sen så har man vatten där som blir varmt och då smälter chokladen. Nu ska vi se om vi kan se hur det ser ut. Här har jag lagt lite choklad i som har smält. Det ser gott ut. Ja. Så. Och oj, nu tror jag det blir lite för varmt här. Skjuta den lite åt sidan, så. Då tar man bara aprikoser. Man kan ta annan frukt också. Man kan ta physalis eller banan eller apelsin, clementin, vad man tycker är gott. Man tar en liten aprikos och så är det bra att ha en tång så man inte bränner sig, för det är ju varmt det här. Och be en vuxen om hjälp när man ska hålla på med spisen. Doppa aprikosen. Så, ja, man kanske bara vill ha hälften aprikos, hälften choklad. Eller så kanske man vill ha hela aprikosen indränkt i choklad. Ja, då ser det ut så. Så tar man ett litet fat och lägger upp lite fint. Så, ja, just det, nu blir det ju. Det har hållit tången, för att ta över lite sådär. Snyggt. Jag sa ju att det var lätt. Nu när jag ser här så kanske det är faktiskt bäst att lägga aprikoserna på ett annat fat först. Som kanske inte är det fina fatet som man ska ha. Så får de torka där och sen när de har torkat, då lägger man upp dem på det fina fatet. Jag måste nog faktiskt ta och kontrollera bara så att det smakar bra här. Så att det inte är varmt. Nej, vi ser här. Mm. Jag har lyckats